När dörren öppnar ska du backa ut ur hissen. Sen ska du gå baklänges resten av dagen. Hej, hej. Du får ta varma jackan idag för det blir minusgrader. Hej, välkommen till vårt bokförlag. Hej allihopa, Sofie heter jag. Vi tillsammans ska ta ett steg närmare framtiden. Hallå! Hallå, du kan inte borra när vi andra jobbar. Jag kommer tillbaka senare. Hade du kul igår? Hej, Jan. Hur mycket vill du ha? Vad fan, lägg av. Bjud mig på lunch så att jag rör det där fotot. Ja, du får tillbaka telefonen om du gör något jävligt sjukt. Vem har lagt ut en jävla klickpick på vårt Instagram-konto? Det har inte jag. Du får säga vad jag ska göra för att få tillbaka det där. Du beter dig extremt konstigt. Du håller ju för fan helt på att tappa det. Alltså vet du vad, jag hade det också jobbet ett tag. Det var så jävla konstigt, jag hade ju allting. Är det okej eller? Det är vansinne vi har åt på men det funkar inte. Jag älskar ditt vansinne. Jag tycker du ska vara ditt alldeles egna. Sätt lite fart på den här lunchen. Spela författare. Då har du skrivit en roman. Vad är den hette? Kärlek och anarki heter den. Fint.